Var tredje lantbrukare är över 65 år. Hur får man unga människor att intressera sig för de gröna näringarna? En av de frågor som tas upp på konferensen i Vreta Kluster idag. Finns det behov av människor in i gröna näringarna om man nu säger att det blir färre och färre bönder? Ja, det finns ju ett ofantligt behov, och jag tror som vi har pratat om här inne att det här är en riktig framtidsnäring. Om vi ska klara samhällets utmaningar, vi ska ha någonting att äta, vi ska kunna ersätta olja med förnyelsebara produkter, då måste vi ha fler företag i de gröna näringarna och ny kompetens som kommer in. Så att absolut, det här är en riktig framtidsbransch. Och det här är alltså något som LRF satsar hårt på, att få ungdomen att förstå vad som finns, vilka möjligheter som finns inom gröna näringarna. Ja, men LRF SLA ser det här som en förutsättning för att vi ska klara av framtiden. Både för att vi ska kunna generationsväxla gårdar som behövs, men också att vi ska kunna starta nya företag, nya säkra, bra företag som kan vara en del av framtidens samhälle. Så det gröna näringslivet är nyckeln för framtiden, och då behöver vi självklart ha kompetent och bra arbetskraft in i näringen.